Månghörningar, figurer som er tvådimensionella. Välkommen tillbaka. Månghörningar från ordet mång och hörn, alltså många hörn. Då pratar vi om tvådimensionella då. Med, ja, det kan vi ha. Det minsta ni kan tänka är tre hörn. Ja, förstår ni att de har använt ordet hörn också här. Alltså, eller tre kant. Ibland använder de också. Det är det minsta. Alltså, den heter trianglar. Det finns olika trianglar i världen också. Och det är fyrkantiga. Trekantiga, fyrkantiga, femkantiga, sexkantiga. Det finns också såna regelbundna månghörningar. Den som vi har sett här när det är regelbunden månghörning. Alltså alla sidor är lika långa. Den som de vill att vi ska förstå i den här nu är diagonal. Och diagonal i den här nu då. I den här figuren. Femhörning då. 1, 2, 3, 4, 5. Femhörning. Så har vi diagonal inritad där. Och jag står här. En diagonal är en sträcka mellan två hörn som inte ligger intill varandra. Så om du kan hitta två hörn som ligger inte intill varandra. Då kan du rita diagonal. Så om jag kan ta bort den och sen ritar jag mellan den och den. Så har jag också en diagonal där. Eller mellan den och den så har jag också en diagonal där.